Nästan samtliga av alliansens grundare har lämnat eller är på väg att lämna politiken. Moderaternas före partisekreterare Sven Otto Littorin tror ändå att samarbetet kommer att fortsätta och påminner om att det fanns en tid med en djup borgerlig splittring. Det är utgående datum på valaffischerna. Alliansen lever, men framtiden är oviss. Sven Otto Littorin var en av alliansens grundare för 10 år sedan. Och även om flera av de borgerliga partierna är stukade, tror han på alliansens överlevnad. En sån här allians är ju inte starkare än den svagaste kedjan. Så att alla måste hänga ihop och alla måste känna att man vinner på det. Och det tror jag att de här 4 partierna faktiskt har gjort de här senaste 10 åren. Och det finns så pass mycket positivt i detta. Och man, särskilt om man jämför med hur läget var dessförinnan när de knappt kunde prata med varandra. Alla är överens om att nästa moderatledare blir en nyckelperson för alliansen i framtiden. Hetaste kandidat just nu är Katarina Elmsäter-Svärd, följd av Anna Kinberg Batra som är gruppledare för Moderaterna i riksdagen. Även Ulf Kristersson har supportrar. Kring samtliga dessa 3 kandidater kan det bli politisk strid. Därför lyfter flera nu upp Beatrice Ask som en möjlig person som skulle kunna ena partiet. Bland de unga alliansledarna så råder det skilda uppfattningar om vilken väg alliansen ska gå framöver. Ja, alliansen fyller ju 10 år i år och det är läge att utvärdera samarbetsformerna från grunden. Det är mycket som behöver utvärderas, så redan den här valrörelsen så har ju faktiskt alliansens relation till varandra minskat i omfattning. Krävs det nya arbetsformer för alliansen? Jag tror att 3 partier nu lär gå in i ganska långa interna processer och 1 parti, Centerpartiet, har redan haft de här processerna. Så jag tror det är viktigt att vi fortsätter att bli en väldigt tydlig oppositionskraft och att Annie Lööf blir en väldigt tydlig oppositionsledare mot framförallt Stefan Löfven. De flesta av alliansens grundare har lämnat eller lämnar nu politiken, vilket försvagat samarbetet. Och att Reinfeldt aviserat sin avgång som partiledare just i det här läget har förvånat. Man kan väl konstatera att Socialdemokraterna och Miljöpartiet ihop är mindre än alliansen i antal mandat räknat i riksdagen. Och det kan ha varit något av ett misstag att gå så snabbt. Det kan man argumentera för, men jag kan förstå det på det personliga planet. Ulf Kristoffersson, vad säger du? Fredrik Reinfeldt får kritik för att han avgår så snabbt som partiledare. Är det här en utbredd uppfattning? Ja, det är många som har reagerat så, inte minst tidigare partiledare. Både Reinfeldts företrädare Bo Lundgren och Ulf Adelsohn som ledde Moderaterna 81-86 tycker att Reinfeldt gjorde fel som lämnade skutan så snabbt. Ulf Adelsohn kallade det ett historiskt misstag. Bo Lundgren säger att alla moderater han har talat med tycker att Reinfeldt har gjort fel. Men varför väcker det så starka reaktioner? Det beror på att det parlamentariska läget är så rörigt. Ingen vet var det slutar. Om Stefan Löfven misslyckas med att få igenom en budget och så kan leda fram till nyval. Och i det läget har då Moderaterna ingen stark statsministerkandidat eftersom Fredrik Reinfeldt har gjort klart att han ska sluta. Och det tomrummet kan man då inte fylla förrän till våren. Så Reinfeldt kommer under den här perioden att bli en lame duck, som det kallas. Hur går det för alliansen då? Alla slickar sina sår, stämningen är låg. Jag skulle vilja säga att den största stridsviljan hittar man i Centerpartiet som backade minst av alla allianspartierna. Vi hörde ju en centerpartist här som sa hoppas på att Annie Lööf ska inta rollen som den nya oppositionsledaren nu när Moderaterna framförallt är stukade. Så det är inte bara nattsvart på den fronten. Nej, och det är mycket spännande som händer. Tack så mycket, Ulf.